Hur gammal är hon? Kurlet? Kolla! Tyst Molly! Nu ska vi vara snälla. Kom då! Jag hänger med. Nej Molly, hon hade kokskräck, då var hon ännu värre. Alltså vad rädd hon var. Hon höll på hela dagen och skällde på den där korna bara liksom. Kom! Kan man inte hoppa in och klappa? Nej, det får man inte. Bonden åker där. När den åker kan man gå in. Nej, kan man inte göra. Kan du rida på hästen också om du vill? Jag är vrålallergisk. Kom här! Kom här då! Kom då. Nej, jag är jätteallergisk mot dem och jag är inte någon hejare på att rida så de har frågat. Är det en kille eller Om tjej? jag ville. Maria, är det en kille eller tjej? Det är en Det är tjej. Kolla vad busig hon blev nu. När hon är nära mamma då är hon tuff. Hon leker. Hon bara, oj vad jag är. Men vad stor hon har blivit ändå.